Hej och varmt välkomna till Öresundshuset. Nu har vi massor av folk här inne som vill lyssna på seminariet om ESS och Max 4. Det som vi har pratat om och arbetat för i decennier, det händer nu. Och det händer i Lund. På årets ljusaste dag, den 21 juni, så invigdes Max 4 i Lund. Och precis bredvid pågår arbetet för fullt med att bygga upp ESS. Det händer nu. Men vad behöver Lund, regionen och Sverige göra för att tillsammans verkligen dra nytta av forskningsanläggningarna? Ja, det beror på hur vi sköter våra kort. Och det är precis vad vi ska diskutera här nu tillsammans. Jag heter Cecilia Nebel och innan vi bjuder upp våra paneldeltagare att diskutera den här frågan så vill jag lämna över ordet till Björn Halleröd som är huvudsekreterare på Rådet för forskningens infrastruktur på Vetenskapsrådet. Det är nämligen så att för 2 år sedan så fick Vetenskapsrådet i uppdrag att ta fram en strategi för Sveriges medverkan och värdskap. Och i maj så låg den klar och nu ska vi få höra huvuddragen i den här strategin. Och det är också den som vi sen ska diskutera. Så varmt välkommen upp först, Björn Halleröd. Fungerande? Ja, det gör den. Ja, vi ska prata om ESS-strategi och Vetenskapsrådets ESS-strategi. Men det handlar ju också om Max 4 som blir alldeles klart här. Och den har vi ju egentligen ingen strategi för. Men det går inte att skriva en ESS-strategi utan att också beröra Max 4. Och vi behöver ta en rad beslut kring Max som är minst lika viktiga som de kring ESS. Så jag tänkte bara inleda här och prata lite grann om generellt om de här anläggningarna. Likheter, skillnader och vad de har för utmaningar som till stor del är de samma men till viss del är också väldigt olika. Ja, ska vi se här. Så. Både Max 4 och ESS är ju man kan säga forskningens multiverktyg. Jag har faktiskt de 2 senaste dagarna stött på personer som jag trodde var ganska initierad om svensk forskning som hävdade att vi hade byggt någonting som var som CERN nere i Lund. Men det har vi inte gjort utan vi har byggt någonting annat, nämligen materialforskningsredskap som är multiverktyg. Och vi brukar ha den här bilden då och säga att de är som en schweizisk fickkniv. Man kan använda dem till lite vad som helst. Det beror på vad man vill ta reda på och i vilket ämnesområde man kommer ifrån. Men det här är anläggningar som kan användas inom fysik, inom materialvetenskap, inom arkeologi och så vidare. Så att det är egentligen inte så att det är för ett speciellt smalt fält utan detta är verkligen breda anläggningar som har stor användning inom ett stort antal forskningsområden i Sverige idag. De ligger båda i den absoluta framkanten i gäller teknik och här tycker jag att man måste som alltså vi i Sverige måste verkligen lyfta fram och vara stolta över att vi har de här anläggningarna. Max 4 har lyft och en helt ny teknologi för att bygga ljussynkrotroner. Det är en teknologi som utvecklades i Sverige av svenska forskare och som nu har helt enkelt ändrat konceptet för hur man bygger de här röntgenanläggningarna. Och ESS kommer att vara den nya generationens neutronkällor med helt nya prestanda mot det som finns tidigare. Så vi har någonting i Lund som är världsunikt och som inte finns någon annanstans på jorden och det ska vi verkligen ta vara på. Och sen är det viktigt också att säga att visst, de ligger i Lund. Så det här är naturligtvis jätteviktigt för Lund och Lunds universitet. De ligger i Skåne som är jätteviktiga för region Skåne och Skåne. Men det här är ju svenska anläggningar. De ligger i Sverige. Ja, jag kommer tillbaka till om de är svenska eller inte. Men de ligger i Sverige och de måste vara en angelägenhet för hela Sverige. Vi kan inte sitta på andra delar av landet och peka mot Lunds universitet eller mot Region Skåne och säga att det här är någonting som ni får sköta där nere. Utan det måste vara ett ansvar för Sverige som nation. Och de är också de absolut största satsningarna som vi har gjort på infrastruktur inom Sverige. Det finns ingenting som är i närheten av de här satsningarna. De är också olika. Och det gör att man har olika
förutsättningar och att det finns olika problem att lösa när det gäller att vi nu ska dra nytta av Max 4 och Lund och ESS. Som ni vet så är Max 4 då, det är en synkrotronljusanläggning, det är en röntgenanläggning, och ESS är en neutronspridningsanläggning. Och ett väldigt enkelt sätt, alltså jag kan säga då att jag är alltså sociolog från början här, så att det är inte riktigt min specialgren, men här ser vi om man stoppar in en kula i en röntgenanläggning så är det ungefär som att man röntgar en hand. Man ser ju mer materia och ju mer densitet desto tydligare kontrast. Men man vet ju inte om det finns någon krut eller någonting i den här kulan. Så här. Utan ska man veta det, då måste man ha en neutronspallationskälla. Och det går ju tillbaka på att man då bland annat kan man se väte- och kolföreningar på ett annat sätt i neutronkällan. Så de är inte samma sak, utan de är olika. Och då är det också så att Max 4 är en nationell anläggning. Den är framvuxen från så att säga, bottom up, från svensk forskning. Svenska forskare har drivit fram det. Man har kommit på konceptet. Och vi har så att säga, utifrån våra medel samlat ihop och satsat pengar för att bygga den anläggningen i Lund. Medan ESS är en nationell, internationell anläggning. Den är ju formellt sett inte svensk, utan Sverige är värdland. Det är mycket mer ett politiskt beslut. Och det finns då, det gör att man har andra förutsättningar, leder ledning och styrning. Men också grunden för att de finns där, och återkommer till det då. Det finns också en sak som man måste ha i minnet när man nu diskuterar det här. Och det är att, som vi sa tidigare, så är ju Max 4 invigd och den kommer att nu gå igång. Och man kommer börja med experiment, och under nästa år så kommer det vara en anläggning där forskare finns och arbetar vid. Medan ESS har en helt annan cykel. Det gör ju inte att vi kan vänta med saker som är viktiga för Max 4 bara för att ESS inte är klart. Så vi måste komma igång med de här sakerna nu, men vi måste samtidigt tänka på att det ska gynna både Max 4 och ESS på ett längre sikt. Sen så är det ju det här då att Max 4 är ju ett forskarinitiativ från början. Och ESS är inte det, utan det är mycket mer ett politiskt initiativ. Och det betyder att vi har vissa utmaningar, och jag återkommer till det också, som rör ESS som vi inte har när det gäller Max 4. Vi har en stor forskarcommunity kring synkrotronanvändning. Vi har starka forskare, de kommer att kunna ta del av den här anläggningen med en gång. Vi har bra forskare och duktiga forskare även när det gäller neutronspridning i Sverige, men inte alls i samma omfattning. Och ska vi dra nytta av ESS framigenom, så måste det till ordentliga satsningar som börjar egentligen ända från utbildning, forskarutbildning och forskning vid de svenska universiteten. Och återigen så kan inte det bara vara Lund, utan det måste vara hela Sveriges anlägenhet. Jag sa att den var dyra. Ja, ESS har en estimerad kostnad på 17 miljarder kronor. Och Sverige står för ungefär 35% av de pengarna. Det är 6 miljarder. Vi betalar kontant. Jag vet inte om du har märkt det här, att det fanns en artikelserie i Dagens Industri tidigare år som pekar på att Sverige fick ett dåligt utbyte av ESS. Det är ju en sanning med modifikation. För att vi har ju så att säga, för att få anläggningen hit, förhandlat bort att betala in kind. Och in kind betyder ju att till exempel så producerar man komponenter i Frankrike som sen tas till Lund och ESS, och det är Frankrikes betalning. Sverige gör inte det. Men samtidigt så är det ju så att svenska företag, och inte minst då Skanska men andra svenska företag, har varit väldigt framgångsrika då med att ta kontrakt och faktiskt leverera till ESS. Och byggnaderna där beräknas då till 5 miljarder. Och det är ju då som sagt Skanska som bygger dem. Men det är en väldigt dyr anläggning. Tittar man på Max 4 så är den inte alls lika dyr. Om jag har förstått det rätt nu här och fått budgeten klart för mig, så ligger det ungefär på drygt 4 miljarder och det investeras i dagsläget. Och då har Vetenskapsrådet bidragit med 2,2 miljarder. Och Vinnova och Lund, jag har inte riktigt kunnat särbehandla dem, här 1,3. KAV, det är experiment, alltså strålrör, experimentanläggningar. Det knyter Alice Wallenbergs fond, 420 miljoner. Andra universitet har också gått in och investerat i de här strålrören tillsammans med KAV. Vilket ju också är unikt i Sverige att man har en sån finansieringsform. Och så har vi vissa utländska intressenter här, som är Danmark, Finland, Estland, som idag har investerat. Vi vill naturligtvis ha fler utländska investerare. Vi vill ha fler länder som deltar även i Max 4, även om den är nationell anläggning. Potentiellt är det så också att ser vi efter konstruktionsbyggnaderna, så är Max 4 ett större åtagande för det svenska forskarsamhället än vad ESS, den internationella anläggningen, är.
Då kommer jag till strategin. Nu tittar jag på den där. Ja, du har ungefär 8 minuter på dig. Ja, men bra, tack. Ja, så är jag. Ja, strategin är ju då ett dokument som vi har tagit fram på uppdrag av regeringen och lämnat till regeringen. Och där vi då föreslår en rad åtgärder som man behöver vidta för att stärka svensk forskning i relation till framförallt ESS men även delvis till Max 4. Men strategin handlar ju om ESS. Och då kan man säga att ja, men Sverige måste som värdland ta ett väldigt långsiktigt ansvar för ESS. Och det tror jag egentligen inte något problem att Sverige kommer att göra, för att detta är ju den så att säga internationella anläggningen och här har vi våra långsiktiga åtaganden och det är en så kallad ERIC, European Research Infrastructure Consortium och så vidare. Men detsamma gäller ju Max 4. Vi måste också ta ett långsiktigt ansvar för Max 4 och där ser det lite annorlunda ut, för där hänger det så mycket på de beslut som vi tar i vårt eget land, och det är viktigt att de blir långsiktiga också. De blir inte minst viktiga att de blir långsiktiga för Max 4 om vi ska tänka oss att expandera anläggning och få in andra intressenter som köper eller som till exempel betalar nya strålrör och investerar i Max 4. De måste veta att det är en anläggning som Sverige har ett åtagande som kommer att fungera och där vi har en långsiktig finansiering för. Vi säger också att vi ska främja användning av neutronspridning för forskning och utveckling som gynnar landets akademi och näringsliv. Och där är det ju så, som jag nämnde tidigare, att vi måste stärka vår forskning kring neutronspridning för att kunna ta nytta av ESS-anläggningen. Det vi ser framför oss är att Sverige kommer att betala ungefär 10% av driften för ESS. Det betyder ju att vi tycker att svenska forskare ska utnyttja 10% minst av ESS-kapacitet. Och det är en formidabel utmaning för svenska forskarsamhället att komma upp till den nivån. För då ska våra svenska forskare konkurrera om tid vid anläggningen med andra forskare. Och då kan man ju tycka att ja, men vi får ju en anläggning till i världen, så då finns det ju mer plats för neutronforskare att göra den här typen av experiment. Men så ser det inte ut, utan snarare är det så att flera av de stora anläggningarna runt om i Europa kommer att stängas under en tidsperiod när ESS tas i drift. Så att det sammantagna utbudet av neutronspridningskällor kommer förmodligen att minska och då kommer konkurrensen också att öka till ESS. Sen kommer ju konkurrensen att öka därför att ESS är ju den bästa anläggningen. Så vi måste stärka vår forskning kring detta. Och det är också otroligt viktigt att vi stärker forskningen kring neutronspridning. För att om vi ska in näringslivet och näringslivet ska dra nytta av anläggningen som en forskningsanläggning, alltså inte bara som leverantörer till ESS utan att använda det i sin egen produktutveckling, i sin egen utvecklingsstrategi, så är det nästan alltid så att man måste kunna samarbeta med forskare där forskare är bryggan in i olika typer av joint venture mellan företag och forskare. Men då måste det ju finnas en ordentlig svensk forskningskapacitet på området. Och sen ska vi skapa då en global attraktiv kunskap och innovationsmiljö. Och det är ju så att visst har vi de här anläggningarna och de fungerar. Och vi vet nu att Max 4 fungerar och att den blir fullt utrustad, så kommer forskare att vilja komma dit. Men vi måste också skapa de möjligheterna att de kan faktiskt bo där, att de kan vistas vid Lund. De måste ha sina möjligheter att preparera sina prover och så vidare. Så det måste till en infrastruktur även kring Max 4. Och även här är det så, vill jag då trycka på, att det måste vara ett nationellt intresse att detta sker och inte bara ett lokalt intresse. Sen så vill vi då att näringsliv och akademi ska vara då leverantörer till ESS. Och det är ju jätteviktigt, och där tycker jag rent allmänt att det är så att Sverige är förhållandevis, jag ska inte säga svaga, men det är så här att när man bygger den här typen av anläggningar eller när man bygger andra avancerade forskningsanläggningar, det pågår nu en diskussion om att bygga till exempel ett stort radioteleskop som ska finnas i Sydafrika och Australien, och Sverige ska eventuellt gå med i detta. Då, likadant som ESS och Max 4, så ställer forskarna och grundforskningen, de ställer extrema krav på den teknik som ska levereras. Om vi kan få svenska företag att leverera det som behövs i de här anläggningarna, så måste de lyfta sig till en ny nivå för att klara det. Och det kan man titta på runt Max 4 till exempel, att vi har företag i Sverige som har producerat komponenter som idag gjort dem världsledande inom det här området.
Men vi måste också kunna finansiera när Sverige går med i andra anläggningar. Och då tar tillfället akt och säga det här radioteleskopet till exempel. Om Sverige går med där så kommer svensk radioteknologi att kunna leverera just det in-kind till SKA. Men det här är någonting som vi måste också stärka svensk forskning och näringslivs möjligheter. Sen så ska jag bara avsluta så här också att man måste se då ESS och MAX 4 som, jag ska säga, kompetensmagneter. Det är så att de här anläggningarna är ju ingenting om de inte har de kompetenta människorna hos sig. Det måste finnas de bästa forskarna och de bästa teknikerna där. Då kommer de här anläggningarna att bli helt världsledande. Vi måste få dem att komma till Sverige. Det måste vara gynnsamt. Det måste vara goda villkor för de forskarna att komma hit. Vi vill inte att de helst, att de ska åka hem efteråt heller. Utan det är ju jättebra om de går vidare och verkar i Sverige efter det. Dessutom så är det så att det är ju då min sakkunskap som sociolog som säger att man har begreppet homogami, nämligen att har man en välutbildad, duktig person som har en framåtgående karriär så är de ofta gift med en annan person av samma sort. Och ska vi attrahera individer så måste man skapa plats och möjligheter för familjer att komma hit och verka. Och i slutändan så handlar detta om invandringspolitik, arbetsmarknadspolitik och de här frågorna. Så det måste vara gynnsamt. Sen är det då möjligtvis ett problem att ESS är en internationell anläggning där man kan ha speciella undantagsregler. Och MAX 4 är det inte. Och då kan man inte ha de här speciella undantagsreglerna för MAX 4. Men jag tror jag slutar där och säger att det här är en fantastisk möjlighet för Sverige. Och det gäller bara att vi tar den nu. Och man kan säga så här att det kommer inte att bli gratis, men det kommer att löna sig. Mycket intressant. Tack för detta, Björn Hallröd. En applåd. Jag tycker jag var en mycket bra upptakt till den diskussion som vi ska ha nu. Och du får gärna stanna kvar här på scenen. Och nu vill jag välkomna upp vår stora och braiga panel. Jag vill på min högra sida här ha Anders Almgren, kommunstyrelsens ordförande, Lunds kommun. Ulrika Lindmark, vd för Science Village. Och Torbjörn von Schantz, rektor vid Lunds universitet. Och Marie-Louise Einalem, In-Kind och Science Communication Officer från ESS. Hoppas att ni får plats. Ni får trängas här på högersidan. Och på min andra sida så vill jag välkomna upp Annika Rembe, generaldirektör Svenska institutet. Thomas Strand, riksdagsledamot, utbildningsutskottet. Och Oskar Stenström, statssekreterare på Utrikesdepartementet. Och sist men inte minst Thomas Hansson som är ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Skåne. Och du får ta plats med dina kompisar här. Välkomna upp. Ni ser att det är en stor mäktig panel och det finns en anledning till detta. Den här frågan rör som sagt hela Sverige och det rör många områden och därför har vi valt att kraftsamla på det här sättet idag. Och jag tycker att vi alla ska hjälpas åt att visa att det här är en angelägenhet för hela Sverige. Så twittra nu om det som sägs här på scenen tycker jag under hashtag Öresundshuset. Varmt välkomna hit allihopa. Tack. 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 Nu när vi har fått höra strategin här så tänkte jag att vi skulle börja diskutera den lite grann och vad det finns för reaktioner och synpunkter på den. Och jag vill börja med att vända mig till dig Anders Almgren. Du har ju läst den här strategin flera gånger. Motsvarar den här era förväntningar eller hur ser du på det vi har fått höra? Jag tycker det är jättebra att en strategi har kommit fram. Sen kan man kanske önska att den här strategin skulle ha varit på plats lite tidigare. I det läget vi är nu när en anläggning är invigd och vi från kommunens sida och regionens sida har matat in med en stark struktur runt omkring så är det ju snarare liksom en handlingsplan som ska till. Inte att inse att vi måste göra någonting med anledning av detta utan vad ska vi göra? Vilka resurser? När gör vi det? Mm. Så jag saknar lite mer action och den här strategin är välkommen men den skulle vi haft för 5-6 år sedan. Nu skulle vi varit inne mer i att verkligen sätta axeln emot och få det att förverkligas. Aktiviteter. Då vill jag vända mig till regeringen då som det här uppdraget kom ju för 2 år sedan. Vad säger då du till exempel Oskar Stenström? Varför har det tagit sån tid? Varför finns inte det här redan på plats? Ja, det kan man tvista om. Jag vet inte. Men hade vi haft en strategi för 5 år sedan då hade vi säkert stått här och sagt att oj, vi har en gammal strategi så vi måste ta fram en ny. Jag tror verkligen att vi behöver fokusera på just det du säger, nämligen handling. Hur utnyttjar vi det då
det här som både då finns och det som kommer. Och då kan vi titta på hur ser det ut idag. Jo, Sverige är lite sämre, eller ganska mycket sämre än våra jämförbara konkurrentländer på att ta offentlig upphandling. Både när det gäller inom det offentliga, när det gäller inom FN-systemet och när det gäller inom forskningsinfrastruktur. Och med den vetskapen så behöver vi helt enkelt jobba på. Och där har vi ett par förslag, så strategin är välkommen. Men du viftar under det ganska snabbt som att den här frågan hade alltid kommit upp. Men är det inte lite väl sent som en strategi kommer? Nu står redan Max 4 där, den är invigd. Och nu släpps en strategi. Ja, det är inget jag kan göra någonting åt, eller vi. Jag menar, nu har vi den strategi vi har och det gäller ju att jobba därutefter. Mm. Vi satt inte i regering för 5 år sedan. Vi började typ den 3 oktober 2014. Mm. Om inte Thomas Strand, har du någonting att fylla på med där? När det gäller just tidplanen och varför den kommer först nu? Nej, det har jag inte, utan det har ju Oskar förklarat. Det jag snabbt kan säga att jag sitter ju i riksdagen och jobbar med forskningsfrågor där i utbildningsutskottet. Vi vill ju att Sverige ska vara ju världsklass eller forskning, och när man ser den här presentationen och lyssnar på Björn så inser man att det här är ju en fantastisk möjlighet. Så jag vill mer anlägga det perspektivet att nu har vi ju i alla fall en på plats, en anläggning som byggs som kommer sätta Sverige på kartan. Och det är viktigt att vi drar lärdom av detta och använder det så det blir en hel angelägenhet. Och dessutom så är det oerhört viktigt med att vi får en samverkan mellan akademi och näringsliv och offentlig sektor brukar jag säga också. Och det kommer vi komma tillbaka till alldeles snart. Men jag vill ändå rikta mig här till Ulrika Lindmark, VD för Science Village. För ni har ju jobbat länge med de här frågorna för hur man ska bygga upp en framgångsrik forskningsmiljö där ute. Vad tänkte du när du läste strategin? Vad var bra och vad saknade du? Det var bra att den kom. Det var bra att man pekade på vikten av att ha en aktör runt omkring som bygger en infrastruktur så att gästforskarna som kommer dit kan äta och sova och få den vetenskapliga infrastruktur som de behöver och kanske också på något sätt stanna kvar. Det som var väldigt tråkigt och som faktiskt gjorde mig rätt irriterad var att det var som ett vitt papper. Det var som man inte hade förstått på vetenskapsrådet att vi har jobbat i 5 år med detta. Och det finns nu en av dina viktiga punkter som du lyfte upp, det är just att skapa den här. Och det enda i handlingsplanen som finns, som inte redan ingår i våra ägardirektiv och våra handlingsplaner, det är att den ska vara nationell. Björn Hallred, hur har det blivit så här? Pratar ni inte med varandra? Eller ser det ut? Jag tror vi pratar med varandra, men strategin handlar inte bara om Science Village och det området, utan den handlar ju om hela arbetet kring då ESS. Men just när det gäller forskarbystrategin och den delen så pågår det redan ett arbete. Har ni... Det pågår redan ett arbete och vi pratar med varandra och vi har en grupp som vi som jobbar mot Science Village och som vi har kontakt med. Hur kan det då vara att det kommer den typen av kritik, att det var mycket av ett vitt papper, att man inte har tagit hänsyn till det som hittills har gjort? Jag kan ärligt talat svara på det, för jag har inte hört den kritiken tidigare. Nej, intressant. Så, ja. Men, jag kan säga att jag har framfört den innan rapporten kom, så har jag kontaktat referensgruppen och sagt att jag fick se ett utkast, att här verkade som ni inte har förstått riktigt vad det är som är gjort, och det här hade kanske varit mer verkningsfullt om ni hade tagit avstamp i det som är gjort än att ta avstamp i ett vitt papper och fått svaret att tack men nej tack, vi vill inte veta mer just nu. Replik på den? Ja, det kunde vi gjort. Ja, vad ska jag säga? Jag tror att det är ganska intressant att den här typen av diskussion kommer fram, för det visar någonstans att det kanske ändå finns ett kommunikationsglapp när det gäller det här att hela Sverige ska vara engagerad. Ja, men alltså, så är det. Och det är en sak som vi också pekar på i strategin, tycker jag. Att det är så att man måste få alla parter som ingår att de engagerar sig. Och en sak som är viktig att man får på en nationell samordning kring strategin. En nationell samordning som ligger också ovanför vetenskapsrådet som ligger på regeringsnivå. Och som då får de olika parterna att faktiskt koordinera sina handlingar. Just det. Och det är också jätteviktigt, inte minst det ESS, därför att det är den här internationella anläggningen, så Sverige måste också ha en tydlig röst att tala mot våra partners i ESS. Mm. Vi ska hålla fast vid strategin lite grann till. Och, Absolut. Jag vill bara säga också så att vi sitter ju inte ner och tjurar för detta, utan vi är väldigt positiva till att det kommer en strategi. Vi är väldigt positiva till att det finns ett nationellt intresse som vi har efterfrågat länge. Så att det är väl liksom lika bra att börja nu och samarbeta istället. Så det finns liksom inga hard feelings här. Absolut, utan det är bra. Jag ger inte upp. Målet med den här diskussionen är att när vi klarar så ska vi stå vid samma bord. Inte på varsin sida.
Men jag vill faktiskt vända mig till Torbjörn von Schantz, rektor för Lunds universitet, för att en av huvudpunkterna i strategin det är att lärosätena uppdras att ta fram egna strategier och målbilder för hur man ska dra nytta av ESS och Max 4 inom forskning och utbildning. Och när jag läste det så tänkte jag, har ni inte redan gjort det? Jo, vi började tidigare med Max 4 och där har vi en strategi. Nu har den uppdaterats tillsammans med ESS och man kan väl säga att den är på gång på pappret, men vi har på olika sätt förberett oss och vi har gjort internationella rekryteringar av framstående forskare, framförallt inom spallationstekniken. Vi har haft fröpengar som det heter för att stimulera de forskare som inte idag har eller tidigare utnyttjat tekniken i sin forskning för att de ska kunna se vad de kan göra och förstå vilken potential dessa tekniker har för den så egna att era forskningen. Strategier och målbilder de finns där, men ligger ni möjligtvis lite före andra lärosäten eftersom det ni är i Lund? Inte. Alltså jag sa, vi var på ett möte tidigare, det är naturligtvis en jättestor utmaning för det svenska forskarsamhället att dra full nytta av de här anläggningarna. Men jag är inte speciellt oroad över att vi inte ska kunna ta det ansvaret. Utan för mig är den stora frågan, hur ska vi kunna boosta de här enorma investeringarna som har gjorts för att det ska ha en effekt även utanför forskning, utanför akademin. Och jag ser det här som två fantastiska möjligheter att bygga bryggor mellan akademi och näringslivet. Ja visst. Jag vill bara understryka det, när man säger att Max 4 är invigd och det är investeringen som har gjorts. Men de här investeringarna måste ju fortsätta att göras. Det är det som är den viktiga poängen. Vi kan inte stoppa nu, utan nu måste vi ta, för att ta nytta av Max 4 så måste vi fortsätta investera både i drift och utrustning vid anläggningen. Och det är ett långt åtagande. Annika Rembe, generaldirektör på Svenska institutet. Jag tänkte jag ville koppla in dig här när det gäller just strategin. För det här handlar ju också om att stärka Sverigebilden utomlands. Och är den här strategin tillräckligt vass för att locka hit de skarpaste forskarna och hjärnorna? Har du hunnit kika på den? Jag tror att frågan är egentligen lite mer komplex än så. Därför att det där är kanske inte en strategi svaret på det. Men däremot så är det klart så att jag tror att nästan alla seminarier här i Almedalen, nej inte alla, men väldigt många handlar om internationalisering, internationell konkurrenskraft, hur vi attraherar internationell kompetens, internationella investeringar och hur vi skapar samarbeten i det här. Och då är det naturligtvis så att kunna beskriva en världsledande kunskaps- och forskningsmiljö som finns i Sverige eller är under uppbyggnad är oerhört viktigt ur ett helt nationellt perspektiv. Jag tror jag stod här för 5 eller 6 år sedan och svarade egentligen på samma fråga, men då var den ju lite mer luftig. Nu ser vi det, nu har vi det. Och det här gäller ju då för oss alla att hitta hur knyter vi ihop kedjan, hur använder vi det här för att beskriva den kunskapsmiljö som finns så att vi attraherar studenter, forskare, företag, investeringar av andra former och samarbeten. Och där tror jag att vi har mycket, mycket mer att göra tillsammans. Det är ju någonting där vi behöver ha en bred berättelse. Vi ska inte bara tala i specifika termer utan i den hela berättelsen. Men vi behöver ju också då göra det, och då är det samverkan, jag ska säga, horisontellt. Men vi behöver också samverkan i den här ledden. En gemensam upp till Stockholm. Och då ska jag säga, bjud in oss då. Den kan vi bolla över hit. Nej, men alltså det är faktiskt så att vi vill ju ingenting annat än att använda det här i den internationella marknadsföringen. Men då behöver vi också dialogen för att göra det. Men jag kan glädjande nog konstatera att jag har varit på flera resor med svenska rektorer och inte bara från Lund, där man använder det här nu som ett exempel för att attrahera studenter och forskare. Det finns ett att göra en gemensam berättelse, samverkan går åt samma håll, det är det du vill lyfta fram i detta. Marie-Louise Einalem, du representerar ju ESS, men du pratar också för Max 4 här. Du ser ju det här inifrån forskningsanläggningens perspektiv. Har det varit svårt att få med liksom Stockholm på båten här, eller hur har ni jobbat med den frågan? Just att få den här gemensamma berättelsen. Jag vill först egentligen säga att vi på ESS, och jag tror Max 4 också skriver under på det, att vi är väldigt glada att det nu finns det här förslaget på en långsiktig strategi för nationen.
Och vi ska såklart komma ihåg att den här strategin inte är för ESS utan för Sverige om ESS. Det tror jag är jätteviktigt, det perspektivet. Och det är många saker som är bra. Jag ser att vi har mycket att göra och vi finns här som en samarbetspartner med akademi i hela Sverige. Vi vill stärka banden med värdlandet Sverige. För något som lyfts fram i strategin som vi också är väldigt glada över, det är det här fokuset på värdskapet. Det är ett stort ansvar, absolut, att Sverige står värd för ESS. Det är också en unik möjlighet och det finns enorma potential både för akademi och industri i det här åtagandet. Potentialen tror jag alla är överens om, men just det här att få systemet att hänga ihop, att ni som har jobbat inifrån under lång tid, hur har dialogen sett ut med att få just hela Sveriges engagemang för detta? Jag tror att för att vi ska kunna nå de höjder i Sverige som ESS och Max 4 kan bidra till, så krävs att de här spetsteknikerna som vi kommer erbjuda blir allmänt accepterade och integrerade i det svenska utbildnings- och forskningsväsendet. Och där är vi ju inte idag, men dit behöver vi komma, tror jag. Och det är ett arbete som vi gärna deltar i för att stötta Sverige i den processen. Det finns mer att göra. Vi återkommer till detta också. Jag vill också lämna ordet till Thomas Hansson, ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Skåne. När du tog del av den här strategin, hur gick dina tankar då? Ja, nu får jag väl erkänna tappert att jag har nog inte tagit del av den. Men du hörde dragningen här. Då är det dags. Ja, nej, men jag förstår poängen med den. Så att säga. Och det är väldigt viktigt att ha strategier för det här. För vi har ju på regionens sida jobbat rätt länge för att förbereda Skåne för de här nya forskningsinfrastrukturen som finns. Genom att så här, jobba med kommuner på det sätt som vi brukar göra med olika samhällsformer och få upp intresset för det. Vi har haft projekt kring innovation och attraktionskraft för att visa på att det här behövs och vilka möjligheter det kan ge, till exempel för att hitta på Tomelilla, Bjuv. Just det, ni gjorde ett stort arbete med TITA-rapporter och annat tidigare. Har det lyfts in i vetenskapsrådet när de har tittat på detta nu? Har ni haft dialog om detta? Har vi det? Har vi haft dialog om det? Om regionen samlade förberedande arbete kring forskningsanläggningarna? Just det. Vi har väl haft dialoger i det så kallade ägandeforumet och sånt. Men det har vi mest kring Max 4. Men vissa dialoger med regionen har vi definitivt haft. Vill jag nog minnas. Ja. Men, men det kanske kan bli mer framöver av detta. Anledningen till att jag frågar är just detta, att få systemet att hänga ihop och att det pågår ett arbete lokalt och regionalt och nu finns den här samlande strategin. Ja. Men visst Dores envishet, så måste jag ändå trycka på det, att vi måste se till att anläggningarna fungerar. Om vi nu tar Max 4 igen, så om Max 4 fungerar och vi nu kan bygga de strålrör som behövs där, vi får in investeringar för att göra till en fullt utrustad anläggning, då finns det någon anledning att ha strategier, Science Village och så vidare runt om det. Om vi inte lyckas verkligen få ut potentialen av Max 4 på grund av att vi av olika anledningar till exempel inte tycker oss kunna finansiera Max 4 fullt ut. Då är ju slaget förlorat redan från början. Så vi måste börja där. Det första vi måste se till nu är att anläggningen kommer upp och blir den fullt utrustade spetsanläggningen som den är. Och där är vi inte idag. Och sen kan vi bygga Science Village och vi kan bygga järnvägar och grejer runt om det och prata med universiteten. Men vi ska ha någonting att prata om först. En så kallad hygienfaktor, det vill jag gärna bolla över till det här gänget. Replik på den, ja. Vi börjar med Anders Angren. Nej, men jag tycker det landar mycket i det här värdskapet. Och jag tycker att vi både lokalt i kommunen och regionalt har visat upp ett antal goda exempel. Det vi gjorde när de här anläggningarna var aktuella för många, många år sedan, det var att vi får ju land och rike kring, eller vi fick framförallt utanför landets gränser, och se hur har man gjort på andra ställen. Det vi upptäckte där var ju att i närheten av de här forskningsanläggningarna, 10-15 år efteråt, så uppstod ett behov av verksamhetsmark. Här vill företag etablera sig och så, till exempel. Så vi såg till att det finns på plats från början. Så vi har ju lärt oss av de bästa. Vi har ju, jag kan säga, det är bara historien, framtiden som kan döma om vi har gjort tillräckligt mycket. Men vi har gjort mer än vad man gjort kring någon annan forskningsetablering någonsin. Och det tycker jag ligger i det här
i värdskapet. Vi satsar nu, vi bygger nu en spårvägslinje upp till forskningsanläggningen, en investering på 800 miljoner. Och till det kommer spårvagnar från Region Skåne. Vi bygger internationella skolor. Vi får fart på vårt bostadsbyggande kring det här. Vi har ett internationellt center för internationella gästforskare och arbetare, som de som arbetar i kommunen får matcha också matchmaking med den respektive, som sagt, som kommer med, som vi var inne på tidigare. Så vi har ju försökt gjort vår nytta. Jag tror ju att det är ju så här, där det finns mest bergsgoriller, dit samlas liksom bergsgorilleforskarna. Det är ju ingen som håller på med spallationsforskning eller neutronspridning som på den här planeten som inte är medveten om vad som har hänt. Alltså, flugorna drar sig till sockerbiten. Men det är ju vad som kommer. Nu ska vi se till att skapa bästa möjliga förutsättningar för att man stannar, att man gör mer och också att kringinvesteringar landar i den här regionen. Det jag saknar lite mer, och jag tror att man ska kanske inte liksom fortsätta i den kritiken utan se vad ska kompletteras med den här strategin. Det är också det som inte bara handlar om forskningen, utan den tredje vågen, den första vågen av investeringar, det är ju när det byggdes. Tog svenska företag hem kontrakten eller inte? Det andra är när forskningsresultaten börjar svämma ut och forskarna kommer hit och gör det de gör. Men den tredje är ju de här kringinvesteringarna, företag och andra som vill sitta runt detta. Och det är det vi måste fånga upp. Och där har vi väldigt bra förspänt i grunden med Ideon, Sveriges första, största och mest framgångsrika science park. Alltså hur man får ett forskningsresultat till att bli en produkt eller tjänst. Det är vi bland de absolut bästa platserna i världen på. Och det är ju det vi måste växla upp och jacka på. Så det får inte bli för forskningsexklusivt. Vi måste öppna upp dörren till det som gör avtryck också. Men du berättar om en rad satsningar, spårväg, bostadsbyggande, mark och så vidare. Men vad skulle man regionalt och lokalt vilja ha mer draghjälp med att få på plats? Vad är det för luckor som behöver fyllas? Ja, alltså jag tror att vi behöver delar av detta. Det måste också till ett internationellt stöd eller ett nationellt stöd och engagemang i de här satsningarna. Och det är ju ingen hemlighet. När vi har fått statlig medfinansiering för spårvägen så har vi framfört, se detta som en kringinvestering, en hävan för att få ut något, lägg några hundra miljoner på det så ger era miljarder på ESS ännu mer effekt. Och det har varit ett bra argument. Mm. Men sen har vi också satt de här strukturerna med Science Village som Ulrika var inne på. Där kommunen ägde marken, vi släppte in universitetet och regionen som delägare, nu driver vi det tillsammans. Och där hade vi fått in ett, och det anar jag nu utifrån den här strategin, att får man in ett nationellt stöd och engagemang, vad vi kan utveckla på platsen är ännu mer. Mm. Sen tycker jag också, måste bara säga det, vi gjorde ju tillsammans med regionen, så la vi mycket grundförutsättningar från början. Regionen löste marken från ESS. De köpte marken, de hyr ut den till en symbolisk summa. Vi köpte marken kring Max 4, vi hyr ut den för en symbolisk summa. Region Skåne, Lunds kommun, vi är en fastighetsägare här, vi äger marken och har skapat förutsättningar på så sätt. Så jag tror man får jobba redan från liksom ax till limpa i alla de här detaljerna. Det är intressanta synpunkter och du radar upp mycket som har skett. Jag ska strax släppa in dig, jag vill bara bolla över. Hur ska man göra för att få en ordentlig hävstång i den här processen med inte bara forskningsanläggningen utan även det som är systemet runt omkring? Oskar Stenström. Ja, nyckeln ligger ju i det vi säger, samverkan. Samarbetet mellan näringsliv och forskning, forskningsinfrastruktur. Jag tror att visst, det finns en sockerbit för de som är riktiga science-nördar i det här. Men det intressanta är ju vilka nya utmaningar och problem som vi har på jordens yta som ska lösas med hjälp av uppfinningar som kommer ur det här. Och det vet ju inte vi. Och lika lite som vi som politiker ska bestämma över vad marknaden ska designa för övrigt, så ska vi inte göra det här heller. Men vi ska ju se till att det här samarbetet skapas, att det finns kapital, att det finns kunskap. Och det gäller också att naturligtvis göra det känt för de som ännu inte har upptäckt det. Och därför är det viktigt att vår statsminister var med och inveg Max 4 tillsammans med kungen. Att vi talar om det i talet igår, att vi har seminarier som här. Och vi har nyligen den 1 juni lanserat 5 stycken samverkansprogram som just har den här klon. Och det var inte bara för att det var lite roligt att jag och Damberg la en propp till riksdagen som heter Staten och kapitalet. Den handlar om kapitalförsörjning, utan den omfamnar också själva idén om att vi tror att vi i Sverige behöver, för vi är ett litet exportberoende kunskapsintensivt land, samarbeta mer mellan det offentliga och näringslivet. Och där finns det många saker som behöver slipas av. Ni delar samma målbild. Jag vill bara släppa in här Thomas Hansson, regionala utvecklingsnämnden. Jo, nej, men det som är väldigt viktigt i det här är att skapa de här miljöerna som folk trivs i och kan arbeta i. Och det är liksom, och det är ganska enkelt i, så att säga, Lund, Malmö att hitta de här kreativa miljöerna.
Men det är också så att vi har ju orter runt om i Skåne som är minst lika gynnsamma för kreativt varande och vistas. Och det är liksom hela Skåne som ett ställe att vara på för familjen, för forskaren som kanske väntar i kö på att få stoppa in sina prover någonstans. Eller det rena rummet som ska byggas och sånt. Men det är liksom systemet kring det. Och du, någon som nämnde det här med, det är inte bara det här med höghastighetsjärnvägar. Men det innebär också att den här investeringen och den attraktiva miljön kan innefatta, så att säga, med en höghastighetsjärnväg så är det ju halva Småland med den attraktionen för dem här. Och då har vi till och med granskogarna med och inte bara lövskogarna runt Lund. Så liksom, det blir bättre än i Kalifornien. Just det, så att vi får med hela regionen och hela Sverige. Ja. Torbjörn von Schantz, du vinkar också. Du vill gärna... Nej, jag vinkar inte, men jag kan säga... Du vinkar till någon i publiken. Ja, du kan passa på. Ja, så jag håller med i det som du från utrikesdepartementet säger, att detta är en fråga om samverkan. Och jag sa det tidigare, det behövs mötesplatser. Jag ser att RISE sitter och är representerade här ute i publiken. Jag tror mycket på det stödet som... Jag hoppas mycket på RISE här, att de ska kunna vara med och finansiera bygget eller vad det nu är frågan om, av de mötesplatser där näringsliv, akademi kan jobba sida vid sida utan att, så att säga, trampa in på varandras områden. Där tror jag... Alltså, jag är inte det minsta orolig för den vetenskapliga utnyttjandet av anläggningarna. Jag tror, Björn, vad du far efter det är att alla strålrören i Max är inte finansierade. Det är plats till lika många till. Det är ett problem. Men det gäller, som jag sa innan, att dra nytta av den här enorma investeringen som har gjorts så att det inte bara kommer forskningen till god. Det är lustigt att jag som representant för ett universitet säger det. Men jag är rätt trygg av att vi kan hantera potential inom forskningen, men det här är mycket, mycket mer. Detta är mycket, mycket mer, säger du. Och Thomas Strand, vad vill du svara på det? Jag skulle vilja dels haka på det Torbjörn sa och så fortsätta Oskars linje där med samverkan. Och då tänker jag så här, att det är ju väldigt viktigt att det blir en angelägenhet för alla lärosäten i Sverige. För det är klart att jag som rör mig lite med lärosäten vet ju att det ibland har funnits tankar och funderingar. Alltså, hur bygger man där? Hur inverkar det på oss? Vad får det för långsiktiga effekter? För finansiering är en svår fråga. Vi har ju också... Du tänker att det tränger ut annan forskning? Ja, eller? Vi har internationella åtaganden som också blir dyrare och dyrare. Och det ska betalas sista änden. Jag tror vi klarar det. Men det innebär att det blir en angelägenhet för hela Sverige, för alla lärosäten. Så det är inte bara Lund som drar det stora lasten, utan det är fler lärosäten som hjälper till. Det tror jag är oerhört viktigt. Och då så krävs det nog det som vetenskapsrådet pekar på här, någon form av nationell samordning, tror jag. Mm. Vi ska släppa in Marie-Louise Einarlem här först och sen Anders Almgren på det. Ja, när man pratar om nu kostnader och satsningar som behövs, så vill jag återigen bara poängtera hur viktigt det är att man kommer ihåg hur komplementära Max 4 och ESS faktiskt är, och att man planerar för gemensamma insatser kring de här två anläggningarna, att man inte, så att säga, uppfinner hjulet om och om igen här. Det finns mycket man kan göra tillsammans. Man ska komma ihåg att de här två världsledande forskningsanläggningarna kan användas till i princip alla forskningsområden. Så det är ett väldigt brett forskningsanvändning. Sen ska man också komma ihåg att Max 4 är invigd, ESS är under byggnation. Det är en lång framtid av fantastiska forskningsmöjligheter vi har. Vi har en 40-årig driftstid i alla fall som vi planerar för. Och det finns gott om tid att också, så att säga, planera för den. Så det är inte så mycket hets kanske? Jag tycker man ska göra grundarbetet bra och noggrant nu, så att man gör rätt insatser. Och man gör rätt till exempel inom utbildning och lärande. Och tänka utifrån båda anläggningarna. Ja, tänker långsiktigt. Ja. Anders Almgren. Ja, jag tror ju, det nämndes ju den här samordnaren. Det tror jag också kan bli en nyckelfråga. För det är inte bara att vi har de här utmaningarna framöver som vi säger, utan vi står ju i dem just nu. På Science Village, som då är den här marken emellan som kopplar ihop de två forskningsanläggningarna, där vi erbjuder short stay, vi erbjuder förutsättningar för andra institut och vi är inne mötesplatser och mycket kringservice. Nu när vi står där och ska bygga det första vi bygger, då säger länsstyrelsen, vi kan inte ge godkännande att ni börjar bygga detta, för vi vet inte om det är farligt att bygga i närheten av ESS. ESS placeras ju stadsnära just för att det inte skulle vara farligt. Och då är det strålsäkerhetsmyndigheten och länsstyrelsen, då är staten som uppträder i olika kostymer och bromsar och stoppar.
Samtidigt som vi hör vetenskapsrådet och regeringen säger kom igång, gör någonting. Men och det detta är ju intressant. Där måste den här samordnaren löpa. Och framförallt, jag menar, vi vet ju alla designparametrarna King Max 4, King ESS är ju från början fastlagda på sånt sätt att det är ingen fara att bo utanför grindarna. Mm. Och ge då grönt ljus så vi kan komma igång. Det som Ulrika och vi vill bygga på Science Village, där de när första forskarna kommer till Max, då har de ingenstans att bo i närheten. Detta skulle varit på plats. Mm. Och detta på grund av att faktiskt staten strular. Till politiken här. Här går det inte riktigt samklang. Man vill satsa och sen finns det annat som gör att det inte riktigt går. Hur ska man lösa den här knuten? Ja, men det du pekar på är ju inget nytt. Det är för trögt att bygga i Sverige. Det är vi alla överens om. Här verkar det vara speciella förutsättningar, inte det generella som gäller. Men det är speciellt när GE Healthcare vill bygga ut i Uppsala, då stöter de på exakt samma sak. Så att det är liksom en del av samma fenomen. Men hur ska man göra för att komma förbi det hindret? Ja, det är att ändra reglerna naturligtvis. Ja, kommer ni att göra detta? Det håller vi på med. Det gäller ju inte bara just den här delen. Det byggs ju alldeles för lite i Sverige. Och det handlar ju ett och annat seminarium om här också. Kan du lämna något konkret besked om när de reglerna kommer vara på plats så att man kan komma vidare? Svaret är nej. Svaret är nej. Men, ja, Anders. Bara lite, det är ju lite moment 22. Strålsäkerhetsmyndigheten tycker ju ungefär att vi måste vara klara och ge besked till omvärlden när ESS är klart. Då vet vi vad händer kring ESS. Men det vi vill bygga, det måste ju vara klart innan anläggningen är klara. Det ska ju vara så att man flyttar in där. Att man kan, så det blir moment 22. Den strukturen vi försöker sätta och jobbat för många år och plöjt ner stora ekonomiska resurser i, den klarar inte av att leverera på grund av att vi inte kan få liksom grönt ljus ifrån en myndighet. Så där tycker jag att det behövs ett visst mått av skärpning faktiskt. Men Thomas Strand, riksdagsledamot, vill du säga någonting om just den här frågan? Att man behöver komma fram snabbare när det gäller just bostadsbyggandet? Ja, det skulle jag tycka att man skulle komma fram snabbare. Men det är precis som har sagts innan att det är ju ganska komplext faktiskt. Och det finns ju då regler idag som sätter käppar i hjulet. Det borde ju inte vara så. Och det är det vi försöker ändra på nu med en ny regering. Jag vill släppa in dig här också innan vi... Jag vill bara konkretisera, för detta är inte en generell processfråga som kommer att ändras av att man ändrar processen, vilket i och för sig är välkommet. Utan detta handlar om att just bara länsstyrelsen av just... processskäl stoppar vår detaljplan, ingenting annat. Så det är en mycket, mycket konkret fråga som inte har med regelverket att göra. Fångar du den bollen? Nej, men de som håller på med det i länsstyrelsen, de tittar ju på ett regelverk så att säga. Och när det är ett problem, ja, då måste vi ändra regelverket. Så är det. Alltså, vi har myndigheter som följer regler och de finns lite här och var runt vårt land. Och det jobbar ju som sagt näringsdepartementet och vår bostadsminister med. Så att vi får följa upp det. Vi är långsamma. Nej, men gå till Tyskland. Alltså det är enklare. De tar en plan- och bygglag för liksom ett speciellt område och då går det snabbare att bygga vissa typer av boende. Vi kommer inte från den kulturen i Sverige av olika anledningar. Jag vill slänga in en pinne till i den här brasan och det är nämligen danskarna. För det här är ju inte bara Sverige som är värdland för detta. Och danskarna, de skriver utförligt redan i sammanfattningen av sin strategi. Att ett viktigt mål är att få ESS-användare att bosätta sig i Danmark. Man är ganska progressiv här. Är danskarna mer på hugget än Sverige? Vad säger ni, panelen? Ja. Det här att danskarna har någonting som de kallar en strategi och lutar sig mot och tycker det är lite lustigt att de var före svenskarna. Så är det ju. Sen om man tittar, vad är den där strategin? Är den så actionbetonad? Är den handlingsplan så? Är den backad upp av mycket muskler? Nej, det tycker jag inte. Det är inte faran. Sen ska man veta att ESS är ju, om ESS är ett internationellt projekt så är det väldigt mycket ett svenskt och danskt projekt i grunden. Så är det. Så att danskarna utnyttjar sin lilla del av värdskapet på något sätt, det tycker jag är liksom, det är okej. Men så jag tycker inte vi ska stressas av att danskarna har någonting de kallar för en strategi. Utan nu gäller det oss att se till att vi har någonting som faktiskt är ännu bättre och klarar våra krav. Så att låt dem flåsa oss lite i nacken och skrämma upp oss att vi gör någonting riktigt bra. Men jag upplever inte det stora hotet från den danska sidan. Och som sagt, det är ett internationellt projekt. Hela Europa ska tjäna på detta. Och dessutom har vi en bro som binder oss samman. Annika Rembe, du som arbetar med att sätta Sverige på kartan utomlands. Är danskarna lite vassare än vad svenskarna är just det här att sälja in liksom sitt land? Ja, alltså jag tror att vi kanske inte ska känna oss hotade, men jag tror att vi har mycket att lära. Berätta. Ja, danskarna har sedan länge tillbaka haft ett väldigt effektivt investeringsfrämjande, men också ett främjande som faktiskt bygger på att man ger service och tar hand om hela processen. Och inte minst det som ni beskriver. Jag tycker att det är oerhört positivt
det ni beskriver med de ambitionerna. Och det har vi kunnat följa med de ambitionerna som finns nu, att verkligen ge inte enbart forskningsanläggningen utan också hela det kringpaket som behövs för att vi ska vara attraktiva. Konkurrensen är ju enormt hård idag, även om det här är en unik anläggning. Och vad kan Svenska institutet bidra med just ja, i den? Ja, det får vi kanske delen fundera över. Nej, men jag menar, en sak är ju, vi talar ju om Sverige utifrån det som vi ser är ofta de kompetenser, de erfarenheter och de värderingar som Sverige har att erbjuda på det sätt som det också är efterfrågat. Och i det här fallet finns det ju mycket som är efterfrågat, men då behöver vi knyta ihop den här berättelsen. Jag tror att en styrka för oss skulle vara om vi hade en gemensam basberättelse kring Sverige som kunskaps- innovationsnation, som vi sedan utifrån alla olika perspektiv kan använda och diversifiera och bygga på. Men har vi samma berättelse på nationell nivå, på regional nivå och på lokal nivå, så blir vi ju oerhört mycket starkare. Jag sa förut lite sådär, bjud in oss, men jag tror att jag bjuder in själv. Jag skulle tycka det vore väldigt intressant att sitta ner och göra det samtalet och se på vilket sätt kan vi fånga den här berättelsen. Bra. För det är klart att vi redan idag talar om det här i vår kommunikation om Sverige som innovationsland. Men vi kan då göra bestämmer mer. Vi att ni ses direkt efter det här seminariet. Sen kan ni fortsätta de diskussionerna hemma på hemmaplan. Jag vill spela in här först Thomas Strand och sen Oskar Stenström som har begärt ordet lite kort. Ja, jag skulle vilja fortsätta på det spåret att vi kan lära av danskarna. Om vi tittar på toppforskning så brukar vi jämföra oss med Danmark, Nederländerna och Schweiz. Och då kommer Sverige sist. Alltså med toppforskning så ligger Danmark före oss. Och därför så kan vi lära av danskarna. Så det här är ju, tycker jag, faktiskt en möjlighet och utmaning när det gäller även de här två anläggningarna. Då tror jag Torbjörn får chans för att hoppa in där. Och ja, jag är rätt övertygad om att om nu danskarna ligger före Sverige så beror det till stora delar på att de har mycket större basanslag i den danska högskolan än vi har i Sverige. Så. Där kom det passningen, ja. Just det. Ja, varsågod. Det är bara bra om det går bra för Danmark. Det var vi inne på här i morse när vi pratade om Öresundsregionen. Det är win-win. Men det är ju en sak som vi pratade om i början här. Det här handlar ju om individer som ska komma in och forska, som ska starta företag och som ska jobba tillsammans. Och här har det ändå hänt någonting i Europa och två olika syner på just öppenhet mellan Sverige och Danmark. Det jag tycker att vi står betydligt bättre rustade i vårt land att vara öppna, att ta tillvara på den innovationskraft som finns i människor, och det är det handlar om. Vi är ett värdskap för en internationell institution här, och det ska vi nyttja max. Så ska vi berätta om det också. Det kan jag vara stolt över. Sen har vi olika industristruktur, och ibland uppfattas danskarna som mer på hugget, för de har en mer små och medelstora företag som snabbare pluggar in i de här. Vi har stora företag som det just nu går väldigt, väldigt bra för. 4% tillväxt i Sverige jämfört med Danmark, och det gör ju att intresset än så länge är lite svalare från svenskt näringsliv. Men jag vill, innan jag släpper in dig, ändå ta upp den här frågan om samordnare. Du väckte det tidigare och vi har varit inne på det flera gånger, att här behövs samordning. Man behöver titta åt samma håll, jobba gemensamt, en gemensam berättelse. Och i strategin så uttrycks det väldigt tydligt att det måste finnas en nationell samordnare kring detta. När kommer det att vara på plats? Jag kan rikta det egentligen till herrarna här, tror jag. Förslaget kommer från er, men... Ja, då kan jag väl, eftersom att jag relaterar till utbildningsdepartementet, så är det ju så att den här frågan bereds ju nu som ni har lämnat rapporten. Och då är det så här att den bedömningen är att vi behöver en nationell samordning. Men på vilken form, det är för tid att säga nu, men det kommer besked under hösten. Kan du säga mer specifikt när det kommer dyka? Nej, det kan jag inte. Men under hösten? Ja. Då återkommer vi till det då. Förlåt, det kan du säga. Du tänker så, ja. Hösten är lång, vet du. Innan vi släpper in er i publiken, för ni ska få möjlighet att också ställa några frågor, så skulle jag vilja att vi här uppe försöker avrunda lite grann och ändå knyta ihop säcken. Vad skulle ni säga är liksom de absolut viktigaste insatserna här nu framöver för att ESS och Max 4 blir hela Sveriges angelägenhet? Och ett lyft för både näringsliv och forskare och samhället runt omkring. Ordet är lite fritt, ni får begära det, Torbjörn. Ja, jag tror det är viktigt att det inte bara är, man ser det här som forsknings- och utbildningsfaciliteter. Jag vet att utbildningsdepartementet och även VR knäar på grund av den här stora
ansvaret att finansiera verksamheten, och övriga forskningssverige är naturligtvis oroade. Ska detta bli gökungar som gör att den svenska forskningsinfrastrukturen för övrigt blir utarmad? Så jag tror det är viktigt genom att se detta som en enorm potential för svensk näringsliv, svensk tillverkningsindustri, inte minst inom de stora framtidsfrågorna, katalysatorer och allt vad det är. Så måste jag säga att den viktigaste bidraget här är att även näringsdepartementet ser ett ansvar att finansiera verksamheten. Utbildningsdepartement och näringsdepartement måste ju ihop. Ja. Kort från er andra här. Mm. Vad säger du, Thomas Hansson? Jo, nej, men det här visar ju också på att en forskningsinfrastruktur behöver sin egen infrastruktur. Det är ju den vi kan skapa med andra runt omkring, så att säga. Och där har vi ju utmaningar att göra, och vi kan göra det tillsammans både Danmark och Stockholm och Uppsala. Alltså det är en samverkan i detta, och vi har ett forsknings- och innovationsråd i Skåne som jobbar just med både smarta material, hållbara städer och strategier för framtiden. Och då ingår det här. Mm. Det är... Tack för det. Och ESS? Alltså som forskningsinfrastrukturer, ESS och Max 4, så finns vi där för användarna. Och jag tror egentligen att det viktigaste nu är att sätta sig och börja jobba med det här förslaget, kanske strategiförslaget, och börja konkretisera, skapa kvantifierbara, mätbara mål så att man vet, vi vet var vill Sverige, vad vill Sverige uppnå med engagemanget i de här anläggningarna. Och då finns vi här som samarbetspartners. Från strategi till handling. Anders Almgren, kort. Jag tror vi vill ingenting annat mer regionalt än lokalt och skapa bästa möjliga förutsättningar för forskningsanläggningarna. Och då tror jag man tar direkt kontakt med företrädare för ESS, Max 4, Science Village. Hur kan vi stärka den strukturen som vi redan har planerat? Och sen detta, vi har en färdig detaljplan, vi har en färdig investerare, vi har en färdig arkitektritningar på huset. Men allting stoppas för att strålskyddsmyndigheten säger att ja, 2019 kanske ni kan få ett besked. Alltså där måste vi få ett besked nu. För jag låter möjligt för forskare att komma hit. Fint. Ulrika Lindmark, vd Science Village. Ja, bolaget som jag då är vd för, Science Village, som äger marken runt forskningsanläggningarna, det ägs gemensamt av Lunds kommun, Lunds universitet och Region Skåne. Och man kan säga att det samägandet har faktiskt inte varit smärtfritt. Vi har hållit på ganska många år nu, och jag skulle säga att nu har alla hittat sina roller. Från början så var det inte motsättningar, men det var rätt så otydligt och lite sådär liksom lite grusigt när var och en skulle hitta sina roller. Men nu fungerar det väldigt, väldigt bra, och jag är oerhört nöjd med att ha de här tre parterna som ägare, för att det är faktiskt helt perfekt. Och jag skulle vilja liksom, det ni har sett mig ge uttryck här nu för att det är liksom lite grus i maskineriet här mot de här nationella företrädarna. Vi kommer att lösa detta tillsammans. Jag tycker det är fantastiskt att det står fyra företrädare för Sverige som land på olika sätt. Och låt oss fortsätta med det gemensamma arbetet så att ni också kommer med i den här utvecklingen kring anläggningarna. Fint. Vi närmar oss varandra. Oskar Stenström och ni andra, vad säger ni är absolut viktigast att vi måste nu ta tag i för att det här ska bli verklighet? Ja, men i min gamla hatt på näringsdepartementet så är det ju näringslivet. Vi har väl varit inne på det i olika. Och det är väl lite det som saknas här uppe, så att säga. De tydliga intressena. Och det får vi jobba på. Så det är väl som amerikanerna säger. Det är walk the walk av alla de här strategier och planerna som vi har. Och se till att göra det riktigt känt bland näringslivet. Mm. Och Thomas Strand, vad tänker du? Kraftsamla och fokusera och jobba i samverkan. Vi behöver alltså då jobba sida vid sida. Lärosäten, näringsliv, nationellt, regionalt och lokalt. Det är viktigt att vi jobbar tillsammans. Ja, men samverkan är ju sagt hela tiden. Jag tror också att det kan vara viktigt från den politiska sidan att styra på samverkan så att vi verkligen hämtar hem det här då. För jag tror att samverkans önskan finns där. Det var också samverkan då. Men kan man säga, det behövs lite samverkan på det i regeringskansliet också mellan utbildningsdepartementet och näringsdepartementet framförallt kring de här frågorna för att få hela kedjan från forskning till innovation och näringspolitik. Men sen så återigen så är så att det som från min perspektiv på vetenskapsrådet den absolut viktigaste frågan just nu på bordet när det gäller den här anläggningen det är att få en långsiktig finansiering till Max 4 på en nivå som gör att det är möjligt att skaffa de här strålrören som vi måste göra. Det är långsiktiga investeringar på drygt 2 miljarder till skulle det vara.
Och inte minst att kunna ge Max 4 alltså driftsmedel så att man kan köra anläggningen på en sån nivå att den verkligen blir den här sockerbiten. De resterande strålrören där, ja. Ja. Ja, inte bara strålrören utan det ska vara personal. Mm. Anläggningen ska helt enkelt driftas och det kostar ganska mycket pengar. Och gör vi inte det så kan vi, som sagt, jag säger igen, så kan vi bygga vilka Science Village vi vill. Då kommer det inte hända någonting. Ja. Basen Nej. Måste finnas där, sockerbiten måste vara god tillräckligt. Tack ska ni ha, hörni. Nu måste jag erkänna, jag har lovat för mycket. Tiden är ute för frågor. Men alla här på scenen är säkert kvar här en stund till. Hugg dem här efter och ställ era frågor. Jag tycker det har varit en mycket intressant diskussion. Det är tydligt att vi behöver närma oss varandra. Vi behöver gå i takt. Vi behöver omsätta den här strategin i handling. Och vi behöver en samordnare som kommer vara på plats under hösten. Och det får vi följa upp då. Tack ska ni ha för att ni lyssnade. Och tack så mycket till panelen. Tack.